Hur bra är Spotify? Discover Weekly. Hur bra är Spotifys algoritmer på att lista ut vad jag vill ha för någonting? Vad jag vill lyssna på? Vad min hjärna kommer tänka, det här var en bra låt. Musik. Förmodligen musik. Det ska vi kanske prata om idag. Vad vet jag? Nu fucking kör vi. I'm back, motherfucker. Jesus back. Back again. Wow, kanske somewhat more consistent den här gången i alla fall än innan. Idag ska vi prata om Spotify istället. Det här fantastiska företaget som vi alla har vänt oss åt rätt håll som muslimer och bett till varje morgon i de senaste 10 åren ungefär. Jag skaffade Spotify så tidigt som nästan så jag knappt hann ha en MP3-spelare. Jag hade en MP3-spelare. Hade även såna Walkman-telefoner, Sony Ericsson, inga konstigheter liksom. Så man kunde lyssna på musik på så här mattelektionen i skolan med såna dåliga hörlurar som satt i sånt brett uttag som var samma man laddade telefonen med också. Minns att det även fanns till och med sådana dumbphones, alltså inte smartphones, som hade hörlursuttag, alltså 3,5, vilket man ju inte längre har överhuvudtaget på sina telefoner nu för tiden, vilket är helt sjukt. Jag kom på det häromdagen med min nya telefon, jag bara... Va? Kommentera vad ni hade för telefon i mellanstadiet eller högstadiet eller hur gamla ni nu var när telefonen såg ut ungefär så här. Fan, jag är taggad idag alltså. Jag kanske alltid borde sitta på golvet. Så hur bra är egentligen Discover Weekly? Det ska vi ta reda på idag. Jag tänker att jag ska bara spela in min skärm här så kör vi med öppna kort. Va? Öppna. Vi lägger korten på bordet. Discover Weekly. Och så är den min Facebook-profilbild som jag tog för att jag skulle ha till Tinder tror jag när jag bodde i Linköping. Här har vi ett gäng låtar, men just det, vi ska inte kolla på dem ens. Vi ska bara trycka shuffle för det är mycket roligare. Och så får vi se vad Spotify har att erbjuda. Open your mind. Open your mind. Yeah. Det känns som jag är i skogen just nu alltså. Open your mind. Väldigt onödigt att visa er så här eftersom jag spelar in skärmen, men ja. Ja, det är fan like alltså. Yeah. Ja, men det här var ju en ganska bra början måste jag säga. Väldigt positiv början. Så här kan det ju faktiskt gå till många gånger när jag lyssnar på min Discover Weekly. Helt ärligt, jag tycker faktiskt inte den funktionen kan vara rätt bra. Jag har ju också så här tryckt på like på det jag tycker är bra. Tryckt på inte like, dölj, vad fan. Exakt så. När jag inte har gillat det. Och då tänker jag att algoritmen till slut ska fatta liksom. Okej, men han vill ha sån här musik, han vill inte ha sån här musik. Hur svårt ska det vara liksom? Då borde den få rätt varje gång kan man ju tycka då. Efter en viss tid när AI har fått göra sitt. Eller jag vet inte om det ens är AI, är det någon som vet, kommentera. Fan vad mycket bättre energi jag hade i den här videon än den förra. Den förra var riktigt dålig om jag ska vara helt ärlig. Kolla inte på den. Nej, men den var skapad i så här från en sämre plats i mig tyvärr. Okej, nu kommer vi in på det som jag inte skulle prata om ändå. Skål för att växa som människa. Okej, men då tar vi shuffle igen då. Se om det blir något bättre den här gången. Absolut. I don't fucking know. Det här är väl någon så här klassiker eller som alla känner till förutom jag kanske. Ja, vad vet jag? I don't know, I don't care. Vi tar nästa. Åh, Pall K. Jag har fan hört den här ju. Fan, Paul Korkbenne, alltså vilken jävla king. Palle K, som jag brukar kalla honom. Jag måste trycka på like, ni vet ju. Jag har ju hört den här innan, jag har ju bara aldrig lagt till den i någon lista eller så. Det är ju fett när Discover Weekly kommer med en låt som man har hört, som man egentligen bara hade, behövde en liten så här ansträngning att bara lägga till en lista eller något sånt. Och bara, så liksom. Känns som att vi har inte kommit till de där konstiga delarna av min Discover Weekly än. För min Discover Weekly brukar vara on crack, faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Ja, den var fet, helt okej. Det här är väl ungefär det vanligaste sättet man brukar tolka en låt på Discover Weekly. Att man bara, ganska nice, fett, tumme upp, fortsätt, keep up, bra, bra, jag tycker om dig. Men dra åt helvete, nu tar vi nästa låt. Lite så, kanske ens hjärna. Jag tycker om dig. Det är mycket konstigt skit som alltid hamnar i min Discover Weekly. Hur jag än beter mig, jag är väl för dålig på att trycka på den här, att jag inte gillar det jag har fått, men... Vad fan är det här liksom? Vänta lite nu här. Varför låter den här gitarren så jävla bekant för? Jag lyfter
lätt som en focka. Jag flyger så fort. Jag kommer fort. Jag kommer hem till dig. Tonika är. Tonika är bättre än ingen. Okej, okay. Pugh Rogefeldt är fet MC, respekt. Jag vet inte ens vem det är. Men jag tyckte den gitarren där början lät precis som andra Avenyn-introt. Vad fan heter den låten ens? Det kanske någon vet. Jag är väldigt dålig på musik för att vara musikintresserad. Men å andra sidan så är det ju också på grund av min ADHD. Jag blir ju bara intresserad av sånt som är intressant. Liksom. Så jag måste ju bara följa min hjärnas tankegång och lita på att den är rätt. Liksom. Och det är klart att den är rätt. Den är alltid rätt. Precis som att den här videon är bara ett resultat av min brainstorm. Och därför är det exakt så det ska vara. Tryck på dislike nu. Bli Patreon. Det är fett skönt. För man får ingenting tillbaka för det. Sen vissa dagar när man trycker på Discover Weekly, då händer detta varenda gång. Okej, okay. Absolut. Okej. Dreamhack, det är hallen, nu kommer vi. Hoppa fram lite. Okej. Ja, men det är ju helt fantastiskt alltså. Jag kan inte annat än att bara trycka på like på grund av, ja. Yeah. Mystiskt. Vad vill Spotifys algoritmer säga mig? Vad betyder detta egentligen? Nu snackar vi mystiskt. Det här är lika mystiskt som Spotifys algoritmer alltså. Mark Zuckerberg, Illuminati confirmed. Ja, men det kan vara en helt vanlig dag på mitt Discover Weekly. Och jag tycker faktiskt att det är ganska bra. Jag har hittat ganska många bra låtar via Discover Weekly. Men vad tycker jag då egentligen om Spotify överlag? Ja, det är ju en ganska bra app faktiskt. Eller hur? Jag måste säga att jag gillar funktioner, alltså att man kan gilla låtar. Jag kommer ju från tiden när man bara kunde lägga till låtar i spellistor. Så jag måste säga att den här nya like-funktionen, jag var emot den i början, men den har en väldigt bra funktion med som man gör med likes på YouTube eller SoundCloud eller någonting. Att det blir liksom en lista bara över allt du har hört som du vill kunna hitta igen basically. Och sen gör du listorna lite mer kräset urplock av det liksom. Så brukar jag i alla fall. Sen har jag ett jävla listsystem, det har jag pratat om i en tidigare video, hur jag lyssnar på musik. Den kanske jag borde nämna att den är lite besläktad till denna. Eller så är den inte besläktad alls, för att jag är knappt besläktad till mig själv. Klipp in en fet låt här som jag har hittat via Discover Weekly och som jag tyckte var nice. Det är så jävla varmt här inne. Jag håller på att koagulera uppåt. Avdunsta. Koagulera är kanske fel ordval. Fan vad kul att folk tittar. Och jag älskar alla er som fortfarande följer och supportar. Och som följer mig på Instagram också. Har mer koll på mitt... ni får mer koll på mitt privatliv där skulle jag säga. Jag hade rätt mycket inställningar förr till YouTube och Instagram. Att såhär, jag ska bara vara rolig liksom. Jag ska aldrig prata om något seriöst. För då är man en jävla tönt. Men jag har kommit fram till nyligen att så är det ju verkligen inte. Det finns ju massa delar av livet som kan vara värda att utstråla både här och på Instagram, som kan få ett värde för folk mer än att det bara ska vara roligt. Men självklart kommer det också vara jävligt roligt, för jag är ju bara sån som person liksom. Men jag menar, ska man vara sig själv, det blir mer realistiskt att vara sig själv om man är det på alla plan i livet. Och jag säger inte att jag måste prata om allt som livet innehåller här på min YouTube-kanal eller på Instagram. Gud, skulle jag aldrig palla. Vi alla går ju igenom saker i livet och sådär, och det är liksom okej att göra det, och det är okej att reagera naturligt på det. Du ska inte tro att din reaktion på någonting är fel. För hur du är som person och hur du reagerar på det som händer i ditt liv, och det som händer i ditt liv också som inte du kan påverka, det kan ju inte vara ditt fel. Och det kan inte vara fel överhuvudtaget heller. Klipp bort allt det här och sen så säger vi att det här var en fantastiskt rolig liten stund med er här från golvet. Lägg till mig på Snapchat och bli Patreon också, varför inte, när ni ändå håller på. Tryck på like, prenumerera, avprenumerera menar jag. Okej, fuck off, nu stänger vi av den här videon. Jag håller på att svettas igen. Hejdå!